Det var i slutet på sommaren när jag tillsammans med min fiskekompis Ronny beslutade att åka till Arjeplogsfjällen en vecka. Vädret var varmt och vattenståndet var stabilt. Och vi hade hört att här skulle de största öringarna simma. Och det är klart att den utmaningen, den ville vi gärna ta.